Hej och välkommen till den här videon. I denna videon tänkte jag att ni skulle få hänga med på min sista dag i skolan innan jag får jullov. Jag är jättetrött, men klockan är inte så himla lite. Det kan man se för att det är ljust. Klockan är 9:30, så att 9:30. Min första lektion idag är inställd och min sista lektion idag är inställd. Så jag har bara en lektion idag, vilket är så skönt. Så när jag är klar med den lektionen så är jag klar för den här terminen. Alltså det är så, alltså jag är så taggad alltså. Men på den lektionen så ska jag ju självklart ha prov. Så att jag ska ta och gå igenom frågorna nu, plugga lite, för att eftersom att min första lektion blir inställd så kan jag ju ta nytta av det och plugga. Sen så kommer jag behöva äta tidig lunch för att den lektionen börjar 12. Jag pluggar till provet. Jag känner mig helt redo, vilket är så skönt att känna att man kan provet och kommer få bra på det förhoppningsvis. Så det känns bra. Jag har ju sminkat mig också och bäddat min säng. Nu ska jag väldigt snart ta och äta och sen efter det så ska jag direkt baka till skolan. Klockan är just nu 10:40, vilket är jättetid för mig att äta, men ja, så blir det när man har skola. Idag i skolan så ska jag och Andrea ge ut våra presenter till varandra, så ni får se det. Jag har hennes present här i denna fina påsen, så har jag slått in det med lite papper och så. Det jag köpte henne är ett småkit med body lotion, body washer, body, vad heter det? Body lotion, body, tvål, duschtvål och en till grej. Gud, vad var det? Handkräm. Småkit, jag kommer inte ihåg vilken lukt det var, men det är från The Body Shop. Så det har jag köpt till henne. Ni får ju se sen när hon öppnar det och när jag får se vad jag har fått. Sen ska jag åka hem och fixa lite grejer jag behöver packa. Och fixa lite andra grejer. Sen vid 6 ska jag se den nya Spider-Man-filmen. Jag är så taggad. Alltså jag är verkligen så taggad. Jag ska se den med Kelly, så det taggar vi till för. Oh my god, vänta, de här luktar så jävla gott. Visst gör de? Ja, fy fan vad nice. Bara för det. Vad fan. Jo! Vänta, det var den nya också, eller hur? Ja, det var det. Nej men gud. Alltså jag tycker själv den där luktar så sjukt gott. Vad är det? Vad heter det? Det är så här, det blir foam. Vad heter det? Shower. Ja, shower. Men det blir, vad heter det? Skum. Alltså, skum, ja. Man kan ju ha det som så här rak
blödder också, men ah, också bara som tål typ. Nu är klockan 16:30 och jag har kommit hem. På vägen hem så köpte jag en Celsius så för att fira att jag nu är klar med skolan. Så att, riktigt orädd alltså. Nu ska jag ta av mina skinnbyxor som jag har på mig och sen packa. Verkligen göra det. Nu har jag hållit på att packa och jag har just nu tömt min dator. Detta är något som jag behöver göra ganska så ofta. Nu ska jag se till så att min dator säkerhetskopierar. Eller det håller jag på att göra nu. Nu ska jag fortsätta packa. Jag är inte riktigt klar. Jag har lite på min säng här som jag ska lägga ner. Och klockan är just nu 14:25. Fixat lite andra grejer på datorn. Jag kom på att jag filmade en video igår på min kamera som jag inte kommer att ta med. Så att jag överförde bara de videosarna till datorn så att jag har det. Om det är så att jag när jag är borta skulle behöva ladda upp den videon så har jag klippen på min dator. Och sen har jag ju packat och fixat lite andra grejer. Jag har fixat mig ganska mycket. Jag håller på att packa nu för att imorgon ska jag åka iväg för julen och fira jul och sådär. Okej, nu helt random från ingenstans så tänkte jag att jag ska öppna det här. Detta är en julklapp jag har fått i år och det är en ring light som ni kan se här. Men sen var det ett litet kit, så det är en ring light. 3-color ring light, mikrofon, stand, stativ och kablar. Så här ser det ut när man öppnar den. Här har mikrofonen. Liten, praktisk. Och sen har den sån här. Kan kameran fokusera? En sån där man kopplar. Jag gissar att man kopplar den till datorn. Sen har vi det här då. I don't know what that is, men yes. En sån här grej som man kopplar på kameran. Och ring lighting. Alltså jag vill inte ta ut allting på kartongen. Men där har vi ring lighten. Här har vi stativet till mikrofonen. Alltså jag har ju faktiskt inte heller någon mikrofon till min dator. Till datorn så använder jag bara datorns ljud. Men jag brukar inte spela in så här voiceovers eller något sånt. Men nu har jag en sån här mikrofon. Den här kan jag ju använda till datorn. Jag undrar hur ljudet är på det här. Men jag har packat ner min dator så jag kan inte testa. Och jag ska ganska snart äta också. Okej, det var den unboxing. Nu är klockan 17 och jag ska gå till bussen nu. Om jag inte sa det innan så ska jag se Spider-Man No Way Home nu på bio. Och jag är så taggad. Och jag ska se den med Kelly. Nu har jag kommit hem från bion och klockan är 21:35. Jag vet inte hur jag ska förklara filmen med ord, men den var, som alla har sagt, helt otroligt bra. Alltså 1000 av 10 poäng. Nu ska jag bara försöka packa så mycket som jag kan nu och sen gå och lägga mig. Det är inget mer för er att se, så jag tänker att jag avslutar denna videon här.
Jag hoppas verkligen att du tyckte om denna videon. Om du gjorde det får du inte glömma att klicka på tummen upp. Prenumerera och klicka på klockan så att du får notis nästa gång jag släpper en ny video. Och det vill du absolut inte missa. Så hoppas jag verkligen att du kommer att kolla på min nästa video.